30 sekunder. Femton sekunder. Det är Idun Fastigheter som presenterar uttagningslopp till mini-elitloppet 2024. Vinnaren till elitloppet, 9 hästar med mindre än 100 meter kvar till start. Startbilen, den axar, och de är iväg på jakten om den rosa biljetten. Ett Gransjöns till utan problem till ledningen. Spetsar direkt utifrån. Två Emerås Henning. Här kommer tre skott. Snalle mellan hästar. Invändigt hittar även Nio Månstorps Vinny. Ett Gransjöns till. Två Emerås Henning upp på utsidan. Utmanar om täten. In mot första svängen. Där bakom Nio Månstorps Vinny. Tre skott. Snalle följer med som fjärde. Följer invändigt, gör även sex Ginsa. Mitt i banan 7 Emeros Karamell. Full körning in i första svängen. Det är ett Gransjöns Tillit som försvarar ledningen mot två Emeros Henning som testade bakom. Lucka lite sådan till Nio Månstorps Vinny kort där bakom. Större lucka ner sedan till tre skott Snalle. Vi är på väg till 500 meter. André Olofsson är på väg att koppla greppet med två Emeros Henning. Invändigt försvarar Molly Skoglund och ett Gransjöns Tillit. Då är det två Emeros Henning som tar över ledningen för invändigt ett Gransjöns Tillit. Vi är på väg till 500 meter. André Olofsson som leder oss dit. Vi kommer dit på tiden som ligger klackarna kring 2.06. Två Emeros Henning har alldeles strax varvet kvar till mål. Där bakom ett Gransjöns Tillit som jagar går nu ut via andra spår. Där bakom en Nio Månstorps Vinny som finns med som trea. Luckan är stor ner till tre skott. Snalle följer som femte. Det gör sex Ginsa. Följer i Dennis rygg. Där bakom med fyra Månstorps Varenne via spåren 7 Emeros Karamell. Invändigt testar 5 Silver Lady. Luckan ner till åtta Smedens Gossip som avslutar nu med varvet kvar. Då testar ett Gransjöns Tillit att utmana återigen. Två Emeros Henning och ledningen. Upp på utsidan ett Gransjöns Tillit. Där bakom tassar hon med den Nio Månstorps Vinny som lägger ner med som tredje. Jätteluckan sedan ner till tre skott Snalle. Följer med som femte allt jämt. Det gör sex Ginsa. En trio som har dragit undan på väg till 1000 meters noteringen. André Olofsson, två Emeros Henning. Satsar på tredje raka året med elitloppsbiljetten. Ett Gransjöns Tillit snett på utsidan. Smyger med där bakom. Det gör Nio Månstorps Vinny upp till 1000 meter. Luckan ner till tre skott Snalle. Det följer sedan som femte sex Ginsa. 1000 meter ska klockas. Vi gör det på tiden 2.08,8. Längre bak i fältet som sjätte följer fyra Månstorps Varen. Ryggen ner till fem Silver Lady. Följs av 7 Emeros Karamell. Avslutar det gör 8 Smedens Gossip. Ledar trion in mot slutsvängen. Det är två Emeros Henning. Ett Gransjöns till utmanas nätt på utsidan. Där bakom 10 meter ner till Nio Månstorps Vinny. Fortsatt jättelucka sedan till fjärde platsen. Där finns tre skott Snalle. Vi är i slutsvängen. Två... Diskvalificerad nummer 8, Smedens Gossip, Lova Öström. In i slutsvängen så två Emeros Henning. Här kommer ett Gransjöns Tillit. Utmanar här i mitten av slutsvängen med Emeros upploppsrakan. Två Emeros Henning med ett Gransjöns Tillit snett på utsidan. Där bakom Nio Månstorps Vinny som testar att ta sig närmare. Då svänger vi inför upplopp. Uttagningsloppet till Eminilitloppet 2024. Två Emeros Henning i ledningen. Ett Gransjöns Tillit utmanar. Det är två Emeros Henning i ledningen. Ett Gransjöns Tillit testar att gå i närkamp med snart 100 kvar. Två Emeros Henning, ett Gransjöns Tillit stretar där på utsidan. De är jämsides med 100 kvar. Det är två Emeros Henning för utvändig. Ett Gransjöns Tillit som testar att gå i närkamp. Grepp fortsatt för Emeros Henning. Ett Gransjöns Tillit närmar sig. De är jämsides sista biten. Två eller ett mållinje ska skäras. Det är Emeros Henning! Diskvalificerad nummer 7, Emeros Karamell, Moa Axelsson.